vad är din uppfattning kring kaoset? Ja, det börjar ju med en omstart och sen... jag ser inte riktigt, för jag står här på innerplan så jag har ingen uppfattning om det. Det måste de ta som sitter i bilen. Vingarna på startbilen, de ska väl inte fällas tillbaka när det blir omstart? Ja, det är det. Har man kört ifrån fältet som de har och tar omstarten då liksom efter starten har gått. Då kan det vara svårt att ha kvar vingarna ute och sakta in farten snabbt. För då kan hästarna komma rätt in i vingen. Så där är det inget riktigt entydigt. Tar man det tidigare, då har man vingarna kvar ute och sakta in farten. Hur ska man undvika sånt här kaos fortsättning? För det är inte första gången. Det är väl så när det är stora lopp och det. Vi ser det i Prydamerika också. Det blir många omstarter. Det är lika här kuskarna uppe i varv och det. Både kuskar och hästar. Det är lätt att det blir lite strul då. Sen är det väldigt olyckligt att det blir så här. Omstartsignalen, var inte den tydlig som vanligt? Eller varför missuppfattar vissa att det var omstart? Ja, det har inte jag någon uppfattning. Jag uppfattar den ju här på innerplan i alla fall. Så det, ja.